Då säger vi hjärtligt välkomna hit till Se människans scenen. Nästa samtal handlar om livskatastrofer. Och det är hjärtligt välkommen till Jon Kallman Stefansson som är aktuell med sin bok Asta. Samtal med Caroline Krook. Varsågoda. Tack. Ja. Välkommen Jon Kallman Stefansson från Tack. Island. Tack. Och du är ju delvis känd i Sverige för att du har 6 böcker översatta till svenska. Ja. Men i Island är du ju en oerhört läst författare, vad jag har förstått. Och du har fått flera olika pris och blivit nominerad till Nordiska rådets pris flera gånger. Mm. Jag tror du började din bana som lyriker. Du skrev poesi. Jo. Och sen så har du gått över till att skriva skönlitteratur. Ja. Skriver du bara skönlitteratur nu? Jag nästan inte svara. Jag begynte inte som lyriker. Jag utgav 3 böcker, diktsamlingar. Men dessvärre har jag mig svett med att skriva dikt nu. Så det går till upplösning allt. Jag går in i mina romaner. Ja. Och nu har du skrivit en ganska tjock roman. Mm. Den heter Asta. Mm. Men den har en underrubrik som är lite underfundig kan man säga. Underrubriken i boken är När det inte finns någon väg ut ur världen, vart beger man sig då? Och Asta, hon förs till punkten där hon måste bestämma sig för, ska hon dö eller ska hon leva? Mm. Och vad det betyder. Det står inte någonstans hur gammal hon är eller varifrån hon kommer. Men vi tänker oss en kvinna i början på 50-talet. Ja. Och hon lever i den brytningsperioden där vi fortfarande har kvar det gamla bondesamhället eller fiskarsamhället kanske det är. På Island och det är både bonde och fiske. Det är både bönder och hon kommer hamna så småningom i en liten bergsby eller en fiskarby. Mm. Men det är väldigt många olika trådar i den här boken och de är lite bångstyriga. Ja. De går åt olika håll. Och ibland så dröjer det ett tag innan trådarna möts igen. Det är en bok som kräver rätt mycket av sin läsare. Ska du börja med att säga lite om Asta? Du har ju behövt i och för sig 400 sidor för att berätta om henne. Men jag tror ändå att du ska försöka säga lite om den här flickan, kvinnan Asta. Jag behövde 400 sidor för att jag kunde inte förklara henne i några ord. Och så jag har lite svårt med att traga allt samman här och nu. Men det är en kvinna som... hennes stora trauma i hennes liv är att hennes mor förlade, eller går bort från henne och hennes syster. Och det är ganska ung, det är bara... Hennes mor lämnade henne och hennes syster. Ja, och utan någon förklaring. Och så de må växa upp utan sin mor. Och det är något som hela tiden... det är en av de ting som hon kan aldrig komma över. Och det verkar som att hon fryktar att bli som sin mor. Att inte ta ansvar av sitt liv och etc. Och visst du har något så dyft in i dig som hon har, så kan det vara lite svårt med livet. Och det blev för henne, jag blev för henne lite svårt. Men där är jag faktiskt ganska glad med, för det är som vi som skriver, författarna, vi är mest glada när livet går inte gott hos människorna. Och jag tror faktiskt att hvis man skulle skriva en bok om lyckan, så skulle den bo vara måske 3 sidor.
och så är det slut. Så kan man inte säga mer. Men hvis man skulle skriva en bok om olyckan, så kan man skriva 3000 sidor. Ja, ja. Lyckliga är vi på likartat sätt, men olycka är olycklig är vi på ett olikartat sätt. Ja, det är mer att lyckan, det är något som vi upplever. Mm. Olyckan, det är något som vi också upplever, men vi behöver att förklara det och skriva om det. Ja, Asta och hennes syster lämnades alltså som de, när de var väldigt små. Mm. Och av en ren händelse så kommer en godhjärtad människa och hittar det där gråtande lilla bebin. Mm. Och det blir Astas älskade fostermor. Mm. Som är en enkel kvinna, mm, men godhjärtad. Mm. Och Asta växer upp hos henne och tycker mycket om henne. Mm. Men som tonåring blir hon lite kantig. Jo. Hon skäms för sin fostermor som bor ytterst enkelt i en vidskupa. Och de har fostermor luktar på ett speciellt sätt. Och hon, från att ha tidigare alltid tagit hem kamrater och haft en glädje i det här, så vänder hon sig bort från fostermamman. Jo. Och myndigheterna placerar bort henne en sommar till en gård långt ut vid kusten, eller långt bort ifrån där hon bor. Ja, ja. Lite ja. Bortom är och redlighet faktiskt. Mm. Mm. Och där träffar hon en annan pojke som är ditplacerad. Mm. Och ska du berätta lite om förhållandet på den här gården? Ja, det är det första att det är något som vi gjort hela tiden i Island, att det var visst att det är något besvärligt med de unga i skolan eller något sådant, så var det sent ut på landet. För att vi trodde att det var att de som var ute på landet var ner naturen och etc. Och att staten var mer korrupt. Och det här är självklart nonsens, men det var otroligt många pigor och dräng som blev sent ut på landet till att stabilisera deras liv. Och hon var en av dem. Men det med hennes foster, att det är en av också hennes trauma i hennes liv. För det är en människa som hon älskar och som uppvuxade henne. Men då hon är 12-13 år gammal, så syns hon att hennes foster är någon som hon är skamfull över. Och det är helt naturligt, för hon är ganska gammal. Hon är kun 12-13 år gammal och så blev du bevisst med dig själv. Och så det är en ett eller två år som hon är skamfull över henne. Och det blir en av hennes trauma i hennes liv, för det är att hennes foster dör medan hon är ute på landet. Så hon kan aldrig säga till henne att tillgiv mig att vadan jag var mot dig. Och det är måske en av teman i boken, att de flesta av karaktärerna de har gjort något i sitt liv som de angrar. Mm. Och jag skrev boken delvis till att hjälpa mina karakter om att överstiga, om att finna fred med sig själv. När Asta ska fara iväg till den här gården dit myndigheterna har skickat henne då, så följer fostermor naturligtvis med till busshållplatsen och vill krama om flickan och liksom känna henne nära. Men den här lite kantiga tonårsflickan vänder sig bort från sin älskade fostermor. Hon vill inte bli kramad, hon vill inte, hon har det här. Framförallt inte någon ser på eller att hon är... Och sen när hon kommer tillbaka och hon längtar väldigt mycket efter sin fostermor. Hon längtar efter att få krama henne och hålla henne i sin famn. Då står hennes biologiska pappa på busshållplatsen och är beredd att tala om för henne att fostermor är död. Mm. Och det här
det som du berättar om, det blir ett trauma för henne som hon aldrig är färdig med. Nej, hon är där i den bok som är några brev som hon skriver. Och det prövar hon att finna fram till. För att emellan så behöver vi att gå tillbaka i vår fortid till att säga undskyld vid någon som är borta. Och jag tror att delvis, jag skriver delvis till att gå in i fortiden och på att finna att hjälpa människan till att finna fred med sig själv. Och det som jag prövar med Ásta, för det hon i begynnelsen av boken så har hon det mig svårt. Men jag hoppas att det är lite bättre i slutet av boken. Men det är inte mig som bestämmer om det. Det är läsaren som har det sista ordet med allt. Och det som händer också är ju att hon får aldrig möjlighet att säga förlåt till sin fostermor. Nej. Och hon upprepar det som har hänt med henne själv. Hon får ett barn, men det barnet lämnar hon. Och tar inte hand om som mamma, utan låter sin styvmor ta hand om det barnet. Hon hamnar också i ett hörn då hon är beredd att ta sitt eget liv. Men hon gör inte det. Hur kommer det sig att hon inte gör det egentligen? Det är grannarna kommer och upptäcker det, men att hon håller på att både hänga sig och äta tabletter. Men tror du hon tog tag i sitt liv sen? Jag tror faktiskt att det ville, för det det sägs i boken att det var misslyckat självmord, som är, för det vill säga, jag vet inte om det är på svensk, men vi säger det på isländsk, visst, du prövar att dräpa dig själv, och visst, det lyckas inte, så är det misslyckat, som är otroligt underligt att säga om att det misslyckas att dräpa dig själv. Det skulle inte vara, man skulle inte säga sådant, men det självmord eller försök till självmord, det är alltid ett rop efter hjälp. Och hon hade väldigt mycket varsom med att hon hade köpt in allt som hon måste göra med att hänga sig. Och hon valde musiken, och det var mycket kalkulerat vad musik hon skulle spela. Men allt detta tar tid. Och måske gjorde hon det, hade hon det så långsamt, för hon hoppade hela tiden att någon ville komma. Och det lyckades, det kom en, de kom. Och så det förklaras i boken att hela hennes liv är flykt från sig själv. Och allt till slutet i boken. Och här finns ju underrubriken, när det inte finns någon väg ut ur världen, vart beger man sig då? Jag sa i början att den var som en fläta med olika långa trådar som dröjer ett tag innan de kommer tillbaka. En sån tråd är hennes biologiska pappa som är målare och som faller ner från en hög stege och dör nere på gatan. Men innan han dör så är tiden upphävd för honom. Hans liv kommer i olika scener, och rätt vad det är så vet man inte, ja, men är vi i den här scenen, i den här berättelsen nu, eller är det, ligger han där på gatan? Jo, och det gör han ju. Det tog mig 1,5 år att skriva boken, så det tog han 1,5 år att dö. Han måste ligga på gatan hela tiden och vänta på döden medan jag skrev boken. Men det är när man skriver en dikt eller en roman, så lyckas det emellan att
att stoppa tiden. Och att skriva att det är en kamp mot tiden, mot döden. Och emellan lyckas det man att tiden går långsamt. Och i denna bok så går tiden mer långsamt. Och det tror jag att det är viktigt för oss. För att hela vårt liv går i ett fart. I ser idag, det går hastigare och hastigare hela tiden. Och litteraturen ska synes jag vara ett form som stoppar tiden. Så mens du läser en bok, en dikt, en roman, så stannar tiden nästan. Och hvis tiden stannar så kan du höra ditt egen hjärtebänk. Du kan höra dig själv. Och det är mycket viktigt. För att vi glömmer att höra på vår hjärtebänk. Diktning att de skulle hjälpa oss att göra det. Men det är inte alla som vill se sig själv. Men det skulle vara svårt att läsa. Det skulle vara smärtfullt att läsa, men också en glädje. Och en roman skulle kräva något av sin läsare. Att läsa är inte bara att läsa, att läsa är också att delta. Att du ska vara part av romanen. Och de bästa böcker, att de förvandlar läsaren till en poet. Att det kräver av sin läsare att följa med de här trådarna? Och... Ja, det är bara dans. Mm. Det är inte att krävas, det är bara att du dansar med. Och livet, det är bara en boken är lika som livet som har en tråd. Vårt liv är nästan som den är bok. Den går upp och ner och fram och tillbaka hela tiden. Den här boken handlar om, kan man säga, den handlar om kärleken och kärlekens villkor, men den handlar också om döden och dödens villkor. Mm. Och döden som finns som en realitet hela tiden. Från första sidan till den sista sidan egentligen. Men också kärlekens huvudfåra och kärlekens irrgångar och bakvägar. Den här frågan om det finns någon väg ut ur Asta. När det inte finns någon väg ut ur världen. Vart beger man sig då? Och vad har du för svar på det? Jag har faktiskt svar på det. Du har faktiskt svar på det, ja. Men dessvärre måste du läsa hela boken till att finna svaret. Ja, man måste läsa boken det för att finna svaret. Svar är ett svar. Hur lång är boken på svensk? Det är 455 sidor, tror jag. Och så det tar 455 sidor att finna på svaret. Och det är aldrig... Det goda svaret är aldrig nämme. Det tar tid. Att det tar tid att ta till sig svaret? Ja, och det skulle vara sådant. Ja. Och det är också roligt. Att det ska inte vara för lättillgängligt utan vi ska få... Det är lätt att se på fotboll. Ja. Och jag älskar det. men och det är också lätt att läsa en lång roman. Men det skulle också vara svårt. Vi skulle inte vara bange med att säga det, att vi skulle kräva av läsaren något. Och varför skulle vi vara bange med att säga det? Nej, ju längre romanen är, ju mer komplicerad den är, så får man ju ett djupare förhållande till den man läser om. Blir det allt för ytligt så bara lämnar man det ifrån sig. Men här kan man gå och fundera på Asta. Vad hände med henne och vad blev det sen? Och också det här med generationerna. Att det tar tid att bli människa. Det tar så lång tid att emellan lyckas du inte. Att somliga lyckas inte? Att vara ett människa. Nej. Det tar helt liv att vara ett människa. Det tar tid. Ja. Och det tar lite tid att läsa boken Asta, men man glömmer det inte i första vändan. Nej. Tack så hemskt mycket. Tack. Ja.